Jag har ju goda kontakter inom Djurgården. Och därför så har jag också plockat fram en liten tröja. Jag är gammal AIK-are, det vet du va? Ja, jag vet, men vi kan alla bli bra ju äldre vi blir, så att säga. Så det går ju att bli god på gamla. Här är tröjan, här har du hummen. Ja. Är vi med eller? Ja, du kan få behålla den som ett minne av mig. Nej, ja, okej. Okay. Jag fattar. Vi får försöka tävla ut den här lite senare ikväll då. Du vill inte ta den på dig alltså? Nej, jag kommer nog inte göra det.